Hello? Vill inte. Alltså jag vill verkligen inte. Roast and balls. Håll käften. Alltså alla de här äckliga djuren också. Fattar inte vad det är för fel. Det där är inte min morsa. Glöm det där är min morsa. Alltså, nej. Alltså jag vill inte. Dra undan lakanen nu. No.
mommy. Hello? What's that doing here? Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Whoa, look at this place. Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. There must be a way to open it. It seems like these are connected somehow. Maybe it requires some sort of key. Is there anything we can use? Come on. I need to take a break. Oh my god. Jesus penis. Jag satt hela tiden och visste vad du skulle göra. Jag såg vad jag kunde leta. Jag förstod det. Jag och Andreas har pratat. Ja, jag ser det. Du, Andreas, jag blev fan, vad heter det, spyfärdig då hon först plockade upp mig. Och det var